Låt oss be. Herre vår Gud, du som vill att alla människor ska bli frälsta. Väck oss till insikt om vårt eviga väl så att vi inte går förlorade utan får se din härlighet. Genom din son Jesus Kristus vår Herre. Amen. Så ska vi läsa dagens texter. Och vi börjar hos Jesaja, det 8:e kapitlet och från den 16:e versen. Där lyder de heliga orden så. Bind ihop vittnesbördet och försegla undervisningen bland mina lärjungar. Jag vill vänta på Herren som döljer sitt ansikte för Jakobs hus och hoppas på honom. Se, jag och barnen som Herren har givit mig ett tecken och förebild i Israel från Herren Sebaot som bor på Sions berg. När de säger till er fråga andebesvärjare och spåmän, dem som viskar och mumlar, så svara. Ska inte ett folk fråga sin Gud, ska man fråga de döda till råds för de levande. Till Guds undervisning, till vittnesbördet, och de inte talar enligt detta ord, finns ingen morgonrådnad för dem. Och läs också episteln från Kolosserbrevet 2 och 12. Ni begravdes med Kristus genom dopet. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft, han som har uppväckt honom från de döda. Ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur, också er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strukit ut det skuldebrev som med sina krav vittnade mot oss. Det han tagit bort genom att spika fast det på korset. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens predikotext. Den är från Efesierbrevet 2 och 1. Också er har Gud gjort levande, ni som var döda genom era överträdelser och synder. Tidigare levde ni i dem på den här världens sätt och följde härskaren över luftens välde. Den ande som nu är verksam i olydnadens barn. Bland dem var vi alla en gång. När vi följde våra kötsliga begär och gjorde vad köttet och tankarna ville. Av naturen var vi vredens barn precis som de andra. Men Gud som är rik på barmhärtighet och älskat oss med så stor kärlek, även när vi ännu var döda genom våra överträdelser, att han har gjort oss levande med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Han uppväckte oss med honom och satte oss med honom i den himmelska världen, i Kristus Jesus, för att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Hans verk är vi skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Som ämne för den här predikan så ska vi ha vredens barn och Kristi kors. Och när vi ska tala om Guds vrede och Guds kärlek så är det med lite bävan att förfuska det hela. Förminska både Guds vrede och Guds kärlek. Det är så lätt att vi gör det. Vi människor som vi läste av naturen under Guds dom. Vi är av naturen vredens barn. Det blev vi vid syndafallet, för vi är Adams barn. Adams synd är vår synd. Det är avsynden. Genom en enda människa kom synden in i världen och genom synden döden. På så sätt nådde döden alla människor eftersom alla har syndat. Du har syndat. Du har brutit mot Guds lag och bud. Det är ju illa. Det är riktigt illa. Men så är det som är mycket värre i ditt liv. Att du har syndat med Adam. Att Adams synd är din synd. Det är avsynden. Vi hör ju så ofta idag om vårt människovärde. Men människovärdet, det gick förlorat vid Adams fall. Nu är det som Gud sa ett tag efter syndafallet.
och människorna att deras hjärtans alla tankar och avsikter ständigt var alltigenom onda. Det är det som är ditt största problem. För det är den som du är i dig själv. Du är Adams barn. Och så frågar gärna människor, men vad har jag med Adams synd att göra då? Jo, den är din. Det är det som är så ruskigt. För du är av Adams ett. Den ett som är märkt med döden och synden. Och så har ditt hjärtas tankar, alla tankar och avsikter ständigt varit alltigenom onda. Nej, tänker du kanske. Men nu är ju det här sett från Guds ögon. Ditt Adams hjärta är nämligen orent. Och från en oren källa kan man inte hämta rent vatten. Det är omöjligt. Försök att gå till en källa med orent vatten. Ta ett glas i handen och hämta ett glas rent vatten ur den källan, får du se. Det går inte. Lika omöjligt är det att få något rent från människohjärtat. Så står det att alla våra bästa gärningar, de är som ett orent kläde inför Gud. De är besmittade med synd. Det är något vi kanske ska påminna oss när vi är lite nöjda med våra gärningar. När vi synes att vi har någonting att berömma oss av inför Gud. Att det bästa vi har gjort är som ett orent kläde inför Gud. Men så har vi också den andra sidan. Det fantastiska. Att Gud kan använda det vi gör till välsignelse. Det som ändå är besmittat med synd. Det kan han använda till något gott. Arvsynden, det är den inneboende synden. Det som är i vårt hjärta. Så läste vi, så regerar döden den här världen för att vi är Adams barn. Adams synd är vår synd. Egenrättfärdighet till exempel. Vi blir lite goda i våra egna ögon. Av våra gärningar som kommer från en oren källa. Vi har baktankar. Och gör vi någonting gott så vill vi gärna att andra människor ska se det. Och så vill vi gärna att andra ska vara tacksamma om vi gör någonting gott och anstränger oss för dem. Vi vill inte ge för intet. Tack vill vi väl i alla fall ha. Så är Adams synd din synd. Det är ditt stora problem. Och det betyder inte att du har en eller annan defekt. Det är ju katolska kyrkans syn. Där säger man att arvsynden, den har förändrat människan till det ringare. Det är en katolsk tankegång. Jag har blivit ringare. Genom arvsynden. Jag har en dragning till synd, men det är inte synd. Det är en felaktig synd. Det är inte skriftens synd på arvsynden. Det står allt. Alla dina hjärtas tankar och avsikter var ständigt onda. Det får ju också konsekvenser för rättfärdiggörelseläran. Så blir katolsk rättfärdiggörelselära falsk. För det blir någonting som är reparerbart i människan. Det behövs ingen ny födelse. Inget nytt hjärta. Det är så stor skillnad om du har en bil och så har du råkat repa lacken på sidan som du kan laga. Eller om hela bilen är utbrunnen. Det gör en väldig skillnad. Det är som Nikodemus som inte fattade att det behövdes en ny födelse. Det behövdes någonting helt nytt. Bekännelseskrifterna de talar om avsynden väldigt kortfattat i Augustana artikel 2. Där skriver de så här. Vidare lärde jag att efter Adams fall alla människor som föds på naturligt sätt föds med synd. Det vill säga utan fruktan för Gud, utan förtröstan på Gud samt med ond begärelse. Och att denna sjukdom eller avsynd verkligen är synd som medför fördömelse och bringar evig död även nu åt dem som inte föds på nytt genom dopet och den heliga ande. Det är mänsklighetens stora problem. Varenda människas. Det betyder att man vill inte ha Gud till Herre. Att man har inte trons tillit till honom och med begär en ond vilja. Det betyder att alla är dömda för denna synd till ett evigt fördärv, en evig undergång. Bara för det de har ärvt ifrån Adam. Och så läser vi att Gud hatar synden. Vi läser i Psaltaren 11 och 5. Herren prövar den rättfärdige. Men hans själ hatar den gudlöse och den som älskar våld. Och Psaltaren 5 och 5. Du är inte en gud som älskar ondska. Den som är ond får inte bo hos dig.
De övermodiga består inte inför dina ögon. Du hatar alla förbrytare. Så är det för det. Vi är vredens barn från födelsen. Innan vi har gjort en enda gärning så vilar Guds vrede över oss. Han hatar orättfärdigheten, och orättfärdigheten, det är vi. Och förstår du inte det och inte vill erkänna det, så ska du se på Guds son. Du ska se på hur Gud handlar med honom när din synd blir lagd på honom. Det finns inga ord för den skräck som drabbar Jesus. Det är grundförutsättningen. Gud kan inte älska oss för det vi är. Han kan inte älska det som är ont. Och så läser vi att Gud är kärlek. Så älskade Gud världen att han utgav sin enda son för att var en som tror på honom ska ha evigt liv. Han älskade. Hur kan han det? Vi läste ju att han hatar det som är ont. Jo, han älskar för sin egen skull. Han förlåter för sitt namns skull, läser vi. Hos oss finns inga förutsättningar, men han kan älska för han är kärlek. Han vill rädda, och så säger Jeremia. Fjärran ifrån uppenbarade sig Herren för mig. Med evig kärlek har jag älskat dig. Därför låter jag min nåd bli kvar över dig. Det här är ju lite paradoxalt och märkligt för oss. Så man försökt göra Guds kärlek logisk genom att säga att Gud hatar synden men han älskar syndare. Var och en sak för sig är ju rätt, men ändå är det fel tänkt, för Gud kan inte skilja synden och syndaren åt. Av naturen är vi vredens barn på grund av synden. Synden är identisk med människan och kan inte skiljas från henne. Vi kan inte säga till en mördare i en domstol att vi dömer ditt brott, men vi frikänner dig för ni är ju inte samma sak. Nej, brottslingen han är ett med sitt brott. Då har vi talat lite om vredens barn. Och så kommer vi till den andra punkten, Kristi kors. Och då läser vi från Markus 15 och 33. Vid sjätte timmen kom ett mörk över hela landet som varade fram till nionde timmen. Vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Det betyder Gud, min Gud, varför har du övergivit mig? Här är vi i centrum av evangeliet. Så älskade Gud världen. Så att Jesus bar vår överträdelse. Han led det gudomliga straffet för våra synder. Han blev övergiven av Gud. Han blev krossad under Guds vrede i vårt ställe. Och där ser du följden av den vrede som är över oss av naturen. Det är att bli övergiven av Gud. Övergiven till den eviga döden. Övergiven till det eviga mörkret. Och han ropar med hög röst, Eloi, Eloi, lema sabachthani, som betyder Gud, min Gud, varför har du övergivit mig? Ja, för han är ju under Guds vrede, för vår skull är han förbannad. Förbannad är var en som är upphängd på trä. Han är under Guds förbannelse. Något fruktansvärdare kan vi inte tänka. Och aposteln har inte översatt orden till grekiska. Han vill att vi ska minnas dem på arameiska som de sa, så som de bet sig fast i hans minne när han hörde dem. Det var ett rop som han ordagrant aldrig kan glömma när han hörde det. Orden är ju hämtade från den 22 salmen. Det är liksom en påminnelse om hela salmen om Messias lidande. Och varför det? När Mose reste upp kopparormen i öken var det ju märkligt att han reste upp en bild på de ormar vars gift dödade folket. Det var en förebild på Jesu kors. Där hänger han förbannad, som ormen blev förbannad i paradiset. Han hänger inte som den rene utan som den förbannade, som ondskan. För han bar ju nämligen vår synd. Vi som är vredens barn. Nu är det Jesus som är vredens barn. Och så är han upphängd på förbannelsens trä. De åbitna döende israeliterna som trodde Gud, de såg på kopparormen och fick leva. Och den som tror på Guds vittnesbörd om sin son och ser på honom med förtröstan blir räddad. Han blir räddad från Adams synd. Så säger Johannes, den som tror på Guds son har vittnesbördet inom sig. Den som inte tror på Gud gör honom till en lögnare, eftersom han inte tror det vittnesbörd Gud har gett om sin son.
Och detta är vittnesbördet. Gud har gett oss evigt liv. Och det livet är i hans son. Det finns ju så många förebilder på detta i gamla förbundet. Syndofferbocken, som man hade lagt händerna på och lagt sin synd på. Den drivs ut i öknen utanför lägret. Han var syndabäraren. Se Guds lamm som tar bort världens synd. Läser vi ju på svenska. På norska så läser man som bär bort världens synd. Det kan ju också översättas så. Och det pekar då på syndofferbocken som bar bort synden ut i öknen utanför lägret. Som Jesus bar ut den utanför stan. Att identifiera Guds son med sådana här avskyvärda saker skulle ju vara hädiska. Om det inte vore för det att de kommer från Bibeln. Han blev en förbannelse. Vi har hört det, men har vi förstått vidden av det? Han inför vilken seraferna står och sjunger trefald helig, han blev gjort till synd. Hur fruktansvärt det här var för honom kan vi ana något av när vi läser om hans blodsvett i ett semane. Och även om hans skuld var tillräknad så blev den gjort till hans. Det var en verklig skuld som var hans. Det är fruktansvärt för syndaren att komma ansikte till ansikte med sin egen synd. Känna tyngden av dess skuld. Men det är ingenting mot att är för den som inte visste av synd och bära orenhet som var helt främmande för honom. Känna en oräknelig skara syndares skuld på sig. Vi läser att när Jesus kommer åter som domare, då ska syndare ropa till berg och höjde och att de ska skyla dem för lammets vrede. Nu bär Jesus synden. Nu är han under den här fruktansvärda vreden i alla människors ställe. Till det behövdes en oändlig Gud. Men han måste ju också vara en människa, den andra Adam. För det är också som människa han måste segra och lida. För det var människor han skulle frälsa. Att så Jesus blir gjort till synd, det är en fruktansvärd sanning. Och så kommer följden som är ännu värre. Han hänger på korset under Guds förbannelse. Paulus han skriver till Galaterna. Det står skrivet, förbannad är den som inte håller fast vid lagens bok och gör därefter. Och Guds förbannelse det är ju motsatsen till hans välsignelse. De saliga de får himlen till arv. De förbannade de vägras inträde. De saliga de får tröst av Gud. De förbannade får vrede från Gud. De saliga får barmhärtighet. De förbannade fördöms utan nåd. De saliga ska se Gud. De förbannade skärs bort från Herrens närvaro. Ser vi det från himlens perspektiv är de som bryter Guds lag förfärliga och avskyvärda. Som rättvist drabbas av Guds vrede. Och med rätta lämnas till ett evigt fördärv. Så är domen över syndare inte något som göms undan i Bibeln. När domen den förhärliga Gud. När han hänvisar syndare till helvetet så jublar skapelsen. För Gud har befriat jorden från syndaren. Det är ohyggligheten hos den som bryter Guds lag. Som gör domen till ära för Gud. Att tala på det sättet är ju grovt kränkande för moderna människor. Men förstår vi inte någonting av vad det innebär för en människa att befinna sig under Guds förbannelse så kan vi heller inte förstå vad det innebar att Kristus blev en förbannelse för oss. Vi kan inte förstå skräcken, inte skönheten i vad Jesus gjorde för oss på korset. Han friköpte oss från lagens förbannelse när han blev en förbannelse i vårt ställe. Han blev förbannad som om det var han som hade varit avundsjuk. Han blev förbannad som om det var han som hade ljugit. Han blev förbannad som om det var han som hade tänkt otuktiga tankar. Han blev förbannad som om det var han som hade stulit. Vi kunde fortsätta länge. Han blev förbannad som om det var han som hade gjort all omoral och perversion. Som i hemlighet hade slått ihjäl sin nästa och som har tagit mutor. Han blev förbannad för att han inte hållit allt i Guds lag. Men så säger David. Salig är den som får sina överträdelser förlåtna. Men Jesus han bar synden, den blev inte förlåten för honom. Och så blev han en förbannelse eftersom alla överträdelser låg på honom.
När vi läser i Moseböckerna om Guds fruktansvärda förbannelse vid lagöverträdelse, så är det en förbannelse över hela livet. Det är en förbannelse när man är ute på åken. Det är en förbannelse när man är hemma i hemmet. Det är en förbannelse när man går ut, och det är en förbannelse när man går in. Herrens vrede ska vara som en rykande eld, och Herren ska inte vara villig att förlåta. Men så föll förbannelsen på Messias ensam. Allt som är skrivet i lagboken föll på honom. Men så läser vi lika konkret om välsignelserna i Moseböckerna. Varenda välsignelse som Gud någonsin skänkt eller kommer skänka sitt folk, den är bara möjlig för att Kristus på korset mottog motsatsen till välsignelsen, nämligen förbannelsen, syndens lön i vårt ställe. Den som inte visste av synd gjorde Gud till synd för att vi skulle bli Guds rättfärdighet i honom. Så är det hela tiden Gud som handlar. Han lägger synden på sin son, han lägger förbannelsen på sin son. Han låter sin vrede få fritt utlopp på honom. Han gör med honom det värsta som kan hända en skapad varelse. Han överger honom. Han lämnar honom i evigt mörker. Och så fick han dricka Guds vredes bägare till botten. Och så dog han en blodig död istället för sitt folk. Bara då kunde Guds rättvisa tillfredsställas. Guds vrede stillas och försoning blir möjlig. Och så är det så skakande hur förkunnare kunnat förfalska det här genom århundraden. Man har gjort det till något finare, nämligen något som inte är så anstötligt. Och då tänker jag inte minst på den subjektiva försoningsläran, som alltsedan munken Abelard på medeltiden framförde den, att Gud aldrig behövde försonas. Han visar bara sin medkänsla med oss alla, som många säger idag. Jesu kors visar på seger, livets seger över döden. Och så är man klar med det. De flesta kristna samfund och kyrkor idag i Sverige, de följer i Abelards fotspår, inte i Bibelns fotspår. Under kyrkans första århundrade dödades tusentals kristna på kors. Men ingen av dem led som Jesus. Ingen av dem svettades blod vid tanken på korsdöden. Många gick till korset med stort mod. Var Jesus så mycket ynkligare? När han led syndens straff, han led Guds förbannelse. Guds vrede ska bli släkt på honom. Och där ropar han ju, jag törstar. Det är helvetets eviga törst. Den rike mannen i förtappelsen ber ju om några droppar vatten och svalkar sin tunga. Bara en droppe vore en nåd. Men han får inget, han får bara en evig törst. Det är den Jesus erfar på korset för att du och jag ska slippa den. Och vad är det för en törst? Jo, det är den törst Jesus ropar om vid högtiden i Jerusalem. Den som törstar kommer till mig och dricker. Det sa han om anden som inte var given. Törsten efter nådens och förlåtelsens heliga ande. Då förstår vi varför den rike mannen i pinan inte kunde få en droppe vatten. För där kan man inte få något av Guds ande. Där kan man inte få någon förlåtelse. Det är för sent, för evigt för sent. Men nu vill Gud att alla ska bli frälsta, och därför har han gett vittnesbörd om sig. Och är du så att du tvivlar på Guds vrede, då ska du se på Golgata. Men tvivlar du på Guds kärlek ska du också se på Golgata. Där bevisade Gud sin kärlek till sitt folk. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva med honom. Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud. Utan han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Och på korset bevisade fadern, som aldrig någonsin tidigare, sin kärlek till oss. När han lät alla våra missgärningar falla på sin son och krossa honom. Och så säger Romarbrevet. Liksom synden regerar genom döden, så skulle också nåden regera genom rättfärdigheten. Och ge evigt liv genom Jesus Kristus, vår Herre. Och så sätts Kristus och Adam i förhållande till varandra. Adam som vår kötsliga stamfar och Kristus som en andlig stamfar för ny människosläkt. Så är huvudtanken att så som synden kom in i världen genom en människa, kom också liv och rättfärdighet till alla som en erbjuden gåva genom en enda människa, Jesus Kristus. Men trots likhet mellan dem så är Kristi gärning så mycket större. Där synden överflödade
Där överflödade nåden ännu mer, läser vi. Och tullare och sjökor gick för in i Guds rike än de skötsamma fariseerna. Världen var verkligen i nöd. Vi kan se liksom hela släktets historia, synden som en mäktig makt, som döden som har trängt in i människovärlden. Det finns ingen människa som kan hindra synd och död att det blir hans arvedel när han blir född. Han är Adams barn. Men så vet vi ju, det kan vara stor skillnad på hur människor ställer sig till det arv de har fått. En del blir mördare och kriminella. Andra blir mycket skötsamma och snälla i människors ögon. Men det sorgliga arvet kan de inte undgå med ett ont begär. Och så kommer det. Lika säkert är det nu genom den enda människan, den andra Adam, Kristus, gjort i stånd ett lyckligt arv för alla syndare som är skyldiga till döden. Och så finner vi likhetspunkten. Genom en människas seger eller förlust. För vi är ett släkte. Det är inte som vi gärna tänker i vår tid att vi är bara individer som bara har ansvar för oss själva. Verkningarna kom i bägge tillfällena. Den fruktansvärda verkningen av Adams fall, hans olydighet, kan nu bli upphävd genom den enda, den andra Adams lydnad. Denna lydnad var till döden på korset. Men så framställs nåden också, den har så mycket större verkning, säger Paulus när han jämför Adam och Kristus. Hur kan den då vara större? Nåden är så mycket större och mäktigare än fallet. Ja, försök får du se att det är så. Vi som har slaktat djur, vi vet hur man tar död på djur, det är inte så svårt. Det är ett skott, det är en sekund. Men ge dem nytt liv, det klarar vi inte. Det är så oändligt, oändligt mycket svårare. Så är det också nåden så oändligt, oändligt mycket större och mäktigare än fallet. Men det ligger inte bara i det att rättfärdighet och liv i sig är så mycket större än synd och död. Kristus han återupprättar inte bara det Adam gjorde, utan det vi alla gjorde. Alla våra synder, inte bara avsynden, så mycket större. Det ligger det också att nåden som är verksam genom Kristus både motverkar det fördärv som kom in bland människorna. Och så verkar det ett nytt liv, ett rättfärdigt liv, en ny människa. Och Kristi nåd är till för alla. Det är det mest meningslösa att människor ska gå evigt förtappade. För det finns ju nåd till dem alla. När vi nu är rättfärdiggjorda av tro har vi frid med Gud genom Jesus Kristus. Det är rättfärdiggörelse av nåd alena genom tron, liksom Adams synd ärves. Så äver vi allt av Kristus. Han vann seger som vår ställföreträdare. Han försonade synden, så är allt av nåd. Alltså, liksom en endas fall ledde till fördömelse för alla människor, så har en endas rättfärdighet lett till ett frikännande, till liv för alla människor. Liksom de många stod som syndare genom en människas olydnad, ska också de många stå som rättfärdiga genom den enes lydnad. Den som tar emot nådens och rättfärdighetens övermåttliga rikedom. Rättfärdiga bara genom den enes lydnad. Det utesluter alla gärningar från oss, det är klart. Liksom Adams synd blev vår synd, så blir Kristi lydnad och rättfärdighet vår rättfärdighet när vi tror på honom. Vi är rättfärdiga i honom i kraft av det en har gjort. Och så önskar vi det inte bara, vi vill det bara inte. Vi är, det står det. Rättfärdiga i den ene. Helt rena i honom. Vi har fred med Gud och han har frid med oss. Jesus är vår frid. Gud visar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss. Genom hans sons död. Så är det en sak som gör mig viss på min försoning. Det är Guds egen död på Golgata. För Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Och Jesus är Gud. Gud dog. Den odödlige dog på korset. För vi kunde inte göra något för vår frälsning. Vi kunde inte hjälpa till. Vi var ogodaktiga. Vi var syndare. Vi var fiende. Vi var onda. Vi var vredens barn. Det enda vi kunde göra var att spika Guds son på korset. Men han kunde göra allt för oss. Han älskar fienderna. Vi som har ärvt Adams trots mot Gud. Likväl öppnar han himmelporten för oss, för de förtappade, för mig och för dig. Det är nog och det är allt. Det är det Jesus gjorde.
Och nu är han för dig som tror som din rättfärdighet på faderns högra sida. Där är din rättfärdighet säkrare än i alla världens kassaskåp. Men vem har behov av detta? Ja, det är bara den för vilken synden har blivit ett problem. Adams arv har blivit ett problem. Låt oss be. Ja, så tackar vi dig, Herre. Vi tackar dig att du bar vår synd. Du bar det arv som vi har fått av Adam. Synden och dödens arv. Och så har du ett arv att ge oss. Ett arv i frid och frihet, i renhet. Ett himmelskt arv som är förvarat åt oss i himmelen. Så ber vi här att ingen av oss skulle låta oss bedras av den här världen. Så vi vill bygga ett himmelrike här. Den här världen som snart ska förgås. Hjälp oss att lyfta vår blick till dig, Herre. Hjälp oss att se oss själva som vi är. Som vredens barn till vår natur. Men också kunna se oss som dina barn, Herre. I din rättfärdighet. Amen.